Hej och välkomna! Idag ska vi göra konst tillsammans. Den här workshopen handlar om hur vi kan behandla varandra bra. Genom olika övningar kommer vi att fundera på och undersöka hur sättet vi beter oss påverkar andra. Hur andra ser oss och vad som händer när vi behandlar varandra på ett bra sätt. Workshopen består av två delar, en bildkonstdel och en teaterdel. I bildkonstdelen gör vi en mask som vi senare använder i teaterdelen. Vid behov går det utmärkt att göra workshopen på två olika dagar. Att samla materialen som används i bildkonstdelen kan vara en valfri del av workshopen. Till exempel kan man göra en utflykt och samla naturmaterial som kan användas senare. Hur vi lagar maskerna. Först gör vi en maskbotten. Det är bra om den som leder gruppen kan förbereda några modeller enligt vilka barnen kan rita sina egna masker. Masken bör vara så stor att den täcker ansiktet på den som använder den och så att det finns utrymme för pinnen eller gummiband. Sen klipps masken ut. Platsen för var ögonen ska komma kan märkas ut med en penna ungefär med samma bredd som användarens ögon. Det är lättast att först klippa ett litet hål som man kan förstora. Sen dekorerar vi masken. När det gäller att dekorera maskerna är var och ens fantasi den enda begränsningen om man får göra precis en sån mask som man vill. Materialen för dekoreringen får gärna ligga framme, så var och en kan välja det man vill. Det är bra att planera och placera ut material innan man fäster dem på masken med lim eller tejp. Man kanske vill tänka på vilka färger eller former som finns på masken. Om man använder tyngre material kan det vara bra att använda limpistol. Sen fäster vi masken. Till slut fäster man masken med en pinne eller käpp vid ena sidan av masken. Man kan också använda gummiband. Om man inte har gummiband eller en pinne går det också bra att hålla masken framför ansiktet med handen. De färdiga maskerna används i teaterövningarna i den andra delen. Första övningen. Se dig själv, se andra. Den här uppgiften kan man göra ensam, i par eller i grupp. De känslor och tankar som föds kan man prata om under övningen eller så kan man gå igenom dessa efter uppgiften. Titta på din mask. Hur ser den ut? På vilket sätt väcker den din fantasi? Håll masken framför ditt ansikte och rör på dig. Tänk på hur din karaktär rör sig. Kanske snabbt, långsamt, smidigt, klumpigt, hoppande eller kanske glidande. Har din karaktär ett helt eget sätt att röra sig? Hur tittar din karaktär på sin omgivning? Med rädsla eller iver, rakt eller med flackande blickar? Hur förhåller sig din karaktär till andra? Hälsar hen eller undviker hen andra? Kanske hen gör något helt annat. Kom ihåg att i den här övningen får man inte prata. Här uttrycker man allt med sin kropp. Andra övningen. Hur känns det för någon annan? I den här övningen ställer sig en person framför de andra, sätter på sin mask och tar en position som beskriver en känsla, ungefär som en staty. De som tittar på försöker nu gissa vilken känsla statyn uttrycker. När någon gissar rätt kan nästa gå upp och visa sin staty.
Målet med övningen är att känna igen och namnge känslor, att öva på att uttrycka dem och att bli medveten om hur andra uttrycker sina känslor. Tredje övningen. Hur känns något bra? I den här övningen går ett par eller en liten grupp upp framför de andra som tittar. De som spelar teater får spela en situation eller göra en handling där någon behandlar någon annan bra. Till exempel, A ger B en stor födelsedagstårta. B reagerar på den goda handlingen på det sätt som hen vill. Kanske genom att hoppa jämfota, picka på tårna eller något annat. Låt din kropp berätta. Reaktionen på den goda handlingen är öppen. Den är alltså inte bestämd i förväg. Utan den som reagerar får känna efter hur hen vill reagera på handlingen. I den här övningen undersöker vi hur vi uttrycker känslor och våra egna handlingars orsak-verkan-förhållanden. När jag gör så där, känns det så här. Maskerna kan användas i dramaövningar för att göra en tydlig skillnad från vardagen och för att ge mod att undersöka olika situationer. Man får känna hur det känns i kroppen och vilka känslor som väcks. När man använder en mask blir kroppens uttryck och rörelse i fokus. I maskövningarna är det också intressant att titta på när andra gör övningarna och då får en chans att fundera på vad kroppen signalerar. Du kan se vad de andra uttrycker med sina kroppar och fundera på vad du tycker att det betyder. Vi undersöker också hur de goda handlingarna som vi gör påverkar andra. I dessa övningar är det viktigt att komma ihåg att när man har masken framför ansiktet kan man inte prata. Så om man vill prata måste man ta bort masken. När man lyfter masken igen får man använda kroppen för att berätta.